när man tar honom nu. Gör vi mer, gör vi mer! Fricka, Max, fricka! Jag har honom! Ifall det börjar regna får du ställa den paraply. Ja, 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 ja. Då passa dina fötter. Så kommer det lite grann till. Hela tiden, tempo. Det är inte vitt mål!
Det är bra, Röd, det är bra. Stopp, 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 st
Sauber, sauber! Komm auf, komm auf, anders! Leben! Wir sind jetzt
Filma. Kan jag ringa dig lite senare i eftermiddag? Jag är lite upp. Nej, jag har inte haft tid att titta på det överhuvudtaget. Men jag ska se om jag kanske kan göra det när jag kommer hem i eftermiddag. Men jag hör av mig senare då. Okej, okay. Hej. Come on!
Oh, yeah.
andra boll. Jag har läckor, vilken fan? Jag har
Oh, shit. Oh,
Bra, tack för hjälpen. Ja, det var så lite så.